Hej på er och välkomna till en ny vlogg. Idag så är det måndag och ni ska få hänga med lite idag för det börjar bli dags att packa inför att vi ska åka utomlands. Vi åker ju i övermorgon. Och då, vänta jag måste kolla, jag fick ett sms. Det är den fjärde idag så att vi ska den sjätte åka till Malmö. Med tåget senare på eftermiddagen och sen så flyger vi ju jättetidigt den sjunde. Så att jag vill gärna börja packa nu. Så det ska vi göra sen. Men nu så ska vi iväg på lite ärenden. För att jag har två paket att hämta. Och sen så ska jag köpa pälsglans till Memphis. För att det jag har är sämst. Bocka av lite ärenden. Och sen så när jag kommer hem så ska vi packa. Eller påbörja packa i alla fall. Hinner du tro? Nej, det gör du inte. Jag är med i en distanstävling för Memphis då. Så att då är det lite olika typer av varianter av den tävlingen. Alltså svårighetsgrader. Och jag kör den mellersta. Där man ska samla ihop 6 mil. Så varje ritt får vara minst liksom 5 kilometer för att det ska gillas. Vad heter det? Att det gills, helt enkelt. Så att igår var jag ute och samlade 8 kilometer. Det jag skulle komma till är att igår så ramlade jag av. För att vi galopperade upp för en backe. Och när vi kom runt ett krön, jag var i täten med Memphis. Och när jag kom runt krönet så står ett rådjur mitt i vägen. Och Memphis bara, nope! Och bara, skickade mig. Men det gick faktiskt bra. Det var ändå en snäll avramling, så. Så det var ju skönt. Så det var bara hoppa upp igen. Jag har lite så här att jag känns lite i axeln när jag typ sover på den sidan nu i natt. Men det är lugnt. Nu i alla fall, vårt första stopp det är att hämta ut ett paket från Apple. För att jag har ju en ny mobil nu och jag ska skicka in min gamla. För man kan ju göra det. Det är liksom smidigare än att sälja den. Jag pallar inte göra och syssla med sånt där. Och då när jag ramlade av, för jag hade inga handskar på mig. Och jag hade ju fortfarande tag i ena tygen när jag ramlade av. Och alltså, på mitt ringfinger, alltså det är verkligen så att jag har bränt bort en bit av alltså mitt fingeravtryck. Det är helt liksom smooth där nu. Det är en jättekonstig känsla. Det är liksom inget fingeravtryck där. Växer sånt tillbaka? Handlat lite mat. Jag har hämtat mina paket. Så det är skönt att ha bockat av det. Och ett av de här paketen var ett jobb. Som alltså de vill ha utkast på det nu i dagarna. Och jag har varit lite nojig och stressad över att det kanske inte kommer innan vi åker utomlands. Men det gjorde det. Så att då kan jag filma det imorgon. Så det känns skönt. Nu ska Carl hämta sin resväska i förrådet. Nu ska ni få se. Här har jag till att skicka in min mobil. Så det ska jag göra innan jag åker. Sen till Memphis. Glukosamin. Behöver jag fylla på. Flugspray. Jag hade en från NAF. Eller NAP som folk säger. Jag säger NAF. För jag är en göteborgare. Ja, i alla fall skit är den. Och sen så köpte jag ett litet hårspray till när vi ska utomlands. Och så köpte jag den här från Dove. Som har varit jättehypad på TikTok. Så jag vill prova den. Och den ska jag ta med mig utomlands. Så jag kan vara lite shiny. Ja, sen så köpte vi bara lite till att äta tacos. Nej, vad söt. Ska du med? Nej, vad söt. Du är för söt, ja. Lite lunch i magen så att jag har fått lite energi för att kunna ta tag i det här kaoset som ligger på golvet.
igår hade jag en kompis över och då typ började vi prata om resan. Förlåt, de håller på att jobba där ute. Och då började jag slänga ut massa kläder i min garderob. Och så gick vi igenom typ lite såhär vad man hade kunnat ta med sig och sådär. Nu ligger då allt här och jag håller på att börja gå igenom såhär vad är det jag verkligen vill ha med mig. Här exempelvis hittar jag second hand. Nice att ha till stranden med en bikini. Jag tar även med i frotté från min senaste kollektion med Naked. Reklam för den. Och lite klänningar. De här är så här yes. De är så här tunna material, luftiga. De här klänningarna hade jag slängt ut, men de tar jag bort. Det känns bara inte helt hundra så att säga. Får skav annars. Så jag har köpt nu. Ett par beige. Och sen ett pack med svarta och vita i spets. Så nu är jag redo. Sen så har jag faktiskt köpt ett balm som man så här lägger på här. Jag ska visa er det sen. Jag kommer med mig ett par jeans. För att det ska ju vara 30 grader liksom. Så att ja, det räcker med ett par jeans. Och det är de här. De köpte jag faktiskt på Saras rea de hade nu. Alltså de kostade typ 200 spänn. Så det var jättevärt. Så jag fyndade lite färgglada roliga byxor där. Här så har jag en sån här bolero cardigan. Kvällarna liksom. När man är ute så kan man ha med den. Käckt. Och den är väldigt liten liksom. Så kan man slänga över i en klänning eller en topp och så här ni vet. Den här ville jag ha med mig. Det är den här halterneck klänningen i gult. Från förra kollektionen. Jag pendlade mellan de här två vita kjolarna. Jag har ju den här från Vermoda, den såg ni i någon video nyligen. Den där långa flowiga. Men jag köpte ju den här på second hand när jag var i Kalmar. Och detta tänker jag passar väldigt bra att ha med sig. För det är den här low-waisted linnekjolen. Jag tänker att det kan vara kul att ha med den. Det här setet vill jag jättegärna ha med mig från den senaste kollektionen. Och så vill jag ta någon fin bild med det. För att det är så himla fint det här mönstret. Men jag har inte fått något bra tillfälle att ha på mig det. Det är den här byxan. Toppen som matchar. Jag kommer även ta med mig den orangea sån topp. För det kan man ha exempelvis till de här byxorna från kollektionen. För det har lite orange på. Jättefint. Jag har ju massa söta bikinisar. Hörrni. Den här från senaste kollektionen ska jag ha med. Älskar verkligen den här klarblåa färgen. Med den toppen ju. Den är ju från Monka. Jag gjorde ett samarbete med dem. Och på H&M så fyndade jag ett par trosor. Som matchade. För 50 kronor. Lite samma färg. Jag kommer ju på mig ett par sneakers. När vi reser. Ska jag ha med mig de här klackarna. Som funkar bra till många olika klänningar och så. De hittade jag i second hand. Så de vill jag ha med. Samma sak med de här. Det blir de här tror jag. Ja, vi ser. Det är inte helt lätt. Jag är inte van med att packa. Jag har ju inte varit utomlands på en solsemester. Jag har inte varit borta en vecka. Alltså så här. Ja. Sen så... Den här väskan vi har med. Den här. En lite mindre. Och sen vill jag ha en lite festligare väska. Och sen så ska jag med mig min tote från kollektionen. Och den tänker jag ska ha när jag reser. Så kan jag ha. Jag har ju verkligen kläder med mig för 30 år. Har jag med mig en massa nu? Ja. För mycket? Ja. Har jag? Ja. Men jag tänker det är nice att ha lite alternativ. Men mina grejer, alltså så tänk den här toppen. Alltså ser du hur liten den är egentligen? Alltså kolla, jag kan knäcka upp den så här. Mm. Och jag har ju inte riktigt plan på att gå på en shopping spree heller. Men inte för att jag kommer fylla hela väskan. Det tror jag inte. De här skorna hade jag tagit fram, men jag kommer inte ha med dem. Jag vill ha någonting som, alltså så här, de här som jag tar fram, de kan man verkligen ha till typ allt här. Ett par solglasögon jag vet jag ska ha med mig, det är de här. Y2K. My obsession. Och sen ska jag ha med mig min Instax-kamera. Just det, jag skulle ju köpa nya. Men det kan jag göra imorgon då. För jag behöver fler bilder. Det här skärpet med massa hjärtan, det får Monkey. Det vill jag ha med mig.
Because it's Y2K. Och sen det här då. It's also Y2K. Jättejobbig människa. Sen är ju det här med att packa smink och sånt. Är man redo för det? Jag vill att det ska vara smidigt, så typ exempelvis den här paletten är ju jättesmidig. I och med att man har flera färger och så. Den ska jag med. Och sen så jag gillar kräm bronzer och kräm rouge. Jag tänker det här pudret, det är nytt från LO Cosmetics. Jag kan länka det i beskrivningen. Det har jag hört alltså hur mycket som helst om, så det ska ju vara hur bra som helst. Här är en ny setting spray, har också hört bra om, kan länka i beskrivningen. Och läppprodukter, gött. Här är det här balmet, det har jag hört hur mycket som helst om. Och det är typ slutsålt överallt, kan länka också. Och jag har ju massa miniprodukter, alltså det var så smart av mig att köpa det. Jag ska med mig body lotion, salt water spray, mini hår torrschampo, mini hårspray, mini sminkborttagning, mini micellar, mini deo. Den här länkar jag också. Detta är mot UV och pollution protection. Alltså när man är ute i solen med UV-strålar och pollution, vad det nu heter på svenska. Så den ska jag med mig. Även superviktigt, jag tar ju värmeskydd också, inte för att det kanske hjälper mot just alltså UV-strålar och så. Men jag har den här som jag ska fylla på. Shampoo balsam behöver jag. Här har vi för shampoo. Samma check. Bara enkelt hudvård. Alltså solskydd och så kan jag köpa där. Men jag tar med mig för ansikte och läpparna i alla fall. Alltså jag är ändå imponerad. För här har jag verkligen allt nu. Alltså det är smink, hår och hud. Och kropp. Det är bra jobbat. Förutom den här som jag råkade göra sönder locket, så jag behöver köpa superlim och bara limma den. Men annars är jag klar med detta. Så bra. Nu ska jag jag ska ta och fixa med lite smycken jag ska med mig. Duktig tjej och fixat med tvätt. Alltså jag och Karl, vi sysslade med ett bra himla tag. Alltså det finns ingenting jag hatar mer. Eller säger man mindre. Än tvätt. Alltså jag hatar tvätt så mycket. Alltså det är roligt att lägga in i tvättmaskinen, men inte att sortera. Och strumpor, alltså. Nej, jag blir verkligen skogstokig på det. Men nu är jag klar med det. I det här facket, för det går in så här. Så jag tänkte ha skor här. Och på andra kan man typ ha smutstvätt sen på vägen hem eller något. Jävlar, jag kan få med mig massa ju. Vad bra. Snyggt! Grymt! Där. Snyggt. Och sen så kommer jag ha mitt handbagage där jag kommer ha kameror och där jag kommer ha kamera och sånt. Men det är så pretty much it. Det ska bli spännande detta. Ska det. Tusen tack hörni för att ni kollade. Ni ska få hänga med på resan, så att nästa gång vi ses så är det vloggar från utomlands. Men de kommer börja komma upp efter jag kommit hem, för jag kommer nog inte kunna redigera på plats. Vi får se hur det går. Jag ska låna Karls dator, men jag vet inte hur snabb den är. Om det är så möjligt. Men annars så kommer det upp när jag kommer hem. Men tack hörni för att ni kollade. Ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!